Marikan och Uppsala. Det är inte det samma. Nej, vi åker nog Volvo tror jag. Sölve skulle med i hamnen. Vi kan inte komma in med hamnen. Vi tar Sölves bil. Ja, ja. Det var väldigt bra. Det har hon gjort för det. Det är inte bra. Ja, en 240. Det är sitt samma dag i går som mig, men han fick den här tillbaka. Ja, jag har hjälpt i hans bror. Det blir det, man bara går och går. Det är 30-30 000. Frostig är det.